Nu kan vi erbjuda fler modeller av magneter på prylfabriken. Vi har även såna här stålkulor som är perfekta för att göra experiment tillsammans med de här magneterna. Till exempel så kan man sätta ihop det till en sån här och sätta på och rotera den. Genom väldigt låg friktion så kan den snurra länge den här. Så med stavarna och kulorna, eller blockdelarna och kulor, så kan man då bygga olika formationer. De här magneterna, de små här, de är lika starka som våra övriga magnetkuber där vi har de här 216 mindre. De här finns i 10-pack och lite andra paketeringar på prylfabriken. Stavarna går lättast att ta isär på detta sättet. Då styrkan sitter i respektive ände. Spolarna är på respektive ände här, lång sidan. Likadant våra stavar, eller cylindrar, som är relativt lätt att flossa. Jag kan också få dem att bli egentligen oändligt långa. Och bara dra ut på detta sätt. Finns i lite olika längder. Här har vi den korta modellen. Och de här magneterna, det man ska tänka på med denna typen av magneter är att inte kasta dem i marken. För det är det enda sättet de kan tappa sin styrka på, annars så håller de hur länge som helst. Marken, och om de värms upp väldigt mycket så kan de påverka sin styrka. Men annars så är de väldigt starka, de här magneterna. Så, du hittar dem på prylfabriken.se.